Jag behöver köra och handla. Jag ska baka idag, jag ska göra eget chai-te, så jag behöver köpa saker till det. Och sen så behöver jag även köpa lite mat till lunchlådor. Och sen så behöver jag köpa lite mat till helgen. Jag hittade två t-shirts för 89. Så jag köpte de här till Sebbe. Sen har vi en jävla blandning, pasta. Jag köpte massa nudlar. Te, för jag ska göra chai. Massa olika så här kryddgrejer till chaiet. Sen har vi lite, jag köpte faktiskt disktabletter för de var helt slut. Lite till lunchlådor. Lite till bakningen. Det är så himla mörkt idag så jag får tända här överallt i köket så ni kan se vad jag gör. Men på min bucketlist så skrev jag upp att jag ville baka kanelbullar och jag ville göra eget chai. Jag ska baka idag, dock inte kanelbullar, det blir kardemummabullar, men alltså skitsamma, samma sak. Nej, inte riktigt, men ni fattar. Nej, men det smakar liknande. Och det var inte så länge sedan jag bakade vetelängder som liksom smakade kanelbullar. Så jag känner att jag vill göra någonting annat idag. Så det får bli kardemummabullar. Och sen så köpte jag massa ingredienser för att kunna göra eget chai. Jag satt fram mjölken, jästet och smöret så det skulle bli rumstempererat. Jag kommer att länka receptet som jag använder i beskrivningen. Men jag kommer bara göra halva för att det skulle bli 30 bullar och det blir väldigt mycket. Och jag tycker om att baka så jag bakar ändå ganska ofta. Så jag tycker det är bättre att göra mindre andel och kunna baka oftare. Men jag ska börja med att göra fyllningen. För att de här bullarna ska inte jäsa flera gånger utan de ska bara jäsa efter allting är färdigt. Så vi ska ha smör, farinsocker, strösocker, vaniljsocker, kardemumma, majsstärkelse, vatten. Så här, nu är det en fin fyllning. Jag har redan hällt upp mjölken här för den skulle bli rumstempererad. Smula ner jästen. Kardemumma. Kanel. Smör. Strösocker. Många bullar blir det? Jag har hälften av receptet gör jag. Det skulle bli 30 så 15. Oh nice. Full fika varje dag, Emma. Vetemjöl. Det är nu jag önskar att jag hade haft en sån här köksmaskin. Nu ska de här bullarna få jäsa i 2 till 3 timmar. Så under tiden när de gör det så ska jag bara fixa lite här hemma. Sånt som behövs göras. Jag tog faktiskt av hela så här sängkappan som vi har på sängen. För att det var ganska länge sedan jag tvättade den senast.
Alltså vårt shampoo kommer nog ta slut nästa gång någon av oss tvättar håret. Jag beställer nytt shampoo. Men sen så köpte jag några andra saker som vi behövde. De hade så extra pris på bikarbonat. Så jag köpte en sån här stor påse. Torrshampoo för att det är slut. Sen för att komma upp i fraktfritt. Och det var billigare att köpa den där än att köpa frakt. Så jag köpte en sån här proteinbar. Brownie crisp proteinbar. Den ville Sam ha. Ska ha protein. Biffen. Biffen. Protein till biffen. Min ansiktsrengöring är alldeles strax slut. Så den här gången köpte jag CeraVe's Hydrating Cleanser. Jag har aldrig testat den. Jag brukar ha deras oil cleanser. Och sen till shampoot. Det finns nu så här 1 liters flaska med Garniers shampoo. Så jag tyckte det här var bra. För då behöver man liksom inte tänka på att man ska köpa shampoo hela jävla tiden. Utan den här lär ju hålla ganska länge. Både jag och Sebbe använder ju samma shampoo. Men det lär hålla väldigt länge ändå. Det fanns 2 olika sorter. Men jag får mig att det är den här som luktar så jävla gott. Ja. Så jag valde den. Jag testade den här proteinbaren. Sebbe köpte proteinbar från Barbells. Som var goda. Jag tänkte vi kunde testa det här för att de här är billigare. Så då hade man kunnat köpa dem istället. Det ligger mycket protein. Det är mindre protein. En mindre protein är. Hur många gram har den på? 50 gram, det är mindre gram totalt. Ja. Det är 16 gram. I den här jävla. Okej, hur mycket var det i den då? 15. 15. Oh, wow, vilken skillnad. 188 kalorier. Är det mindre? Ja, det är faktiskt inte mindre. Det är faktiskt mindre kalorier. Mm. Så det är positivt. Den var helt okej. Men jag tror typ chokladet på dem är goda. Den här smakar jättebilligt. Mm. Ja, det här var ingen höjda och så. De från Barbies var faktiskt goda. Kolla hon. Hon står med frambenen i lådan. Titta! 36,6. Så här blev de när de är färdiga. Sebbe har ett möte så jag försöker prata lite tystare. Men jag ska börja göra tjejet nu. Bara så här fixa med alla kryddorna som ska vara i. Här är allt som ska vara i. Kanel, svartpeppar, kardemumma, nejlikor. Stjärnanis. I med nejlikor. Svartpeppar. Stjärnanis. Kardemumma. Kärnor. Ingefära. BT. Kanelstång. Det här ska koka upp. Och sen efter det så ska det sjuda i 3 minuter. Häll på mjölken och låt koka upp. Sen så ska man sila det och hälla upp det i koppar. Vad var det?
Nej. Okej, det känns väldigt vant. Alltså, det var inte så. Det var inte så krämt. Nej. Det är ju te. Ja, I don't like tea. Det smakar som vatten. Utspätt vatten. Men det smakar inte så jättemycket. Okej, bulle. Mm, bra konsistens. Känns det bra med smör, för det känns som att det kommer bli så torr. Men då blir inte torr med smör. Smör är spett torr. Men smöret gör ju att det inte blir torrt. Ja, men om du måste ha tillräckligt. Så är det med det. Ja. Jag använder så mycket man ska få som min recept. Mm. Jättegod. Mm. Smakar mycket än kardemumma. Mm. Jag skulle få ett paket levererat i tisdags. Satt och väntade på det, såg det så här på kartan och sen så bara jag såg i appen att det bara stod vi kunde inte leverera det till dig för vi kunde inte nå dig. Jag bara, jaha. De hade inte ens ringt mig. Så nu behöver vi köra ut till Postnord-terminalen och hämta den där. Så jävla tråkigt. Alltså mitt så här, min beställning blir uppdelad i tre paket. Så de två första fick jag liksom på måndag när allting gick jättebra och sånt här. Sen det tredje paketet. Ja. Det kom aldrig fram. Igår så bestämde vi att vi ville äta på Burger King idag. Skulle du testa den nya burgaren? Jag vet inte. Kanske. Det kommer inte vara taco. Taco. Taco Royale. Chicken Royale. Jag tog en sån här vegetarisk Chicken Royale. Jag har aldrig testat den. Det smakar typ som kyckling. Är det bra? Det smakar kyckling. Vill du smaka en bit? Ja. Det var ganska likt. Mm. Ja, men det var ändå... Detta var hot cheese dip. Aldrig testat. Oh. Den var stark. Ja, men vad gott. Jag har så här, har jag mått honom? Jag känner som det. Men jag har så här råkat göra av med en sån här liten grej som jag kan sätta på mitt stativ som gör att jag kan använda stativet med mobilen. Så jag har så här förbokat den på Kjell & Company och så ska vi bara in och köpa den här. Och jag garanterar att nu när jag köpte en ny så kommer jag hitta den gamla. Men alltså jag har letat överallt, jag kan inte hitta den, men den kommer att dyka fram. Men det gör ingenting för att då har jag två stycken så kan jag liksom, så gör det ingenting om jag gör av med en någon gång för då har jag en till. Det gick jättesmidigt att hämta ut den. Dock var jag en besvärlig kund som alltid som kommer på när jag står i kassan att jag inte har några pengar på mitt konto. Ja, för jag swishar dig. Oj. Jag tappar den. Nu det sista vi ska göra är att åka och köpa godis. Det är så himla skönt med helg. Jag har verkligen så här fått in så här bra rutiner för mina veckor nu. Så nu känner jag verkligen av att det liksom blir helg. Innan har det bara varit så här. Allting har liksom känts lite likadant. Och innan dess har liksom bara varit helgen har bara varit jobbig för att det blir måndag igen och man vill inte att det ska bli måndag. Men nu har jag liksom bra rutiner och sånt där. Jag gillar våra fredagar ofta så
går vi ju till gymmet efter vi har ätit. Det gjorde vi inte idag dock, för mitt medlemskap har gått ur. Så jag måste förnya det. Vi har inga planer denna helgen. Sebbe jobbar, så jag tänkte att det ska jag också göra. Jag har massa jag måste redigera ändå, så det är bara skönt att få det gjort. Ja, typ bara redigering för min del. Jag vill äta av godiset, men alltså jag orkar inte någonting mer. Jag är helt proppfull. Får ta det imorgon istället. Åh, vad skönt. Nu ska det bli så skönt att sova. Alltså jag ska lägga mig i sängen. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Vi ses i nästa video. Hej då.